Hej och välkomna till den här fantastiskt roliga videon där vi som jag väntat på ganska länge, eller jag väntade på den ganska länge fast med tanke på lite hur länge det tog innan vi fick de här t-shirtarna faktiskt, så känns det som att det var ett tag sedan, men ja, nu kommer jag hem från Tyskland i förrgår och den här videon kommer väl komma ut, antar jag, några dagar innan våran Tysklands video kommer komma ut, som vi spelade in i Tyskland, eller som jag spelade in i Tyskland. Så jag tänkte att vi lägger ut den här då i förväg, för att vi har väntat så länge på det här tillfället där vi ska fira att vi har fått 1000 subscribers, som där vi faktiskt nu visar sig att vi i tillfället nästan är uppe vid 1100 faktiskt. Så att det är ju skitkul, och att vi har fått sånt gensvar bland er tittare är riktigt kul faktiskt. Och det är lite så här att jag hade inte en tanke på att det skulle bli så här stort från början. Men jag tycker att det är jävligt kul, och det har ju vuxit lite så här under tiden. Min tanke från början var att okej, vi slänger upp några bryggvideos och så får vi se. För att jag tycker att det är så enkelt, och att det borde vara så många som kunde dra nytta av att veta hur enkelt det är att brygga hemma. Det var det som var tanken från början. Och sen så har det bara liksom vuxit, och så har det hamnat där vi är idag med i dagsläget då 1000. Nästan 1100 subscribers. Så att jag tycker det är så jävla kul. Så tack så mycket för att ni har följt kanalen, subscribat och så vidare. Och om ni inte subscribar, så gör det nu tycker jag. Så får ni notiser om allt det här som kommer upp. När det kommer upp nya videos och så vidare. Men bara för att sammanfatta. Eller inte sammanfatta, men för att skåla för Tyskland, som är ett väldigt bra öland, så får vi ändå ta och skåla med en sån här Warsteiner öl som är den ultimata ljusa lagerölen, tycker jag faktiskt. Och det är lite kul då, för att det står ju så här att den är naturligt bryggd på det sättet som nu känns det lite fel att prata om Tyskland och lite om liksom, vad ska man säga, för att inte dra några andra slutsatser till andra händelser i Tysklands historia. Men att i enlighet med Tysklands renlighetslag, så får ju en öl bara innehålla malt, humle, jäst och vatten. Och det är ju Warsteiner då. Så att, och den är ju, jag gillar ju färgen som fan. Den är ju som en klassisk pilsner ska se ut. Så skål på det innan vi går vidare med själva grejen för den här videon då. Och inte bara att den ser fin ut, den smakar ju gott också. Så, men ni som kanske då se vad jag har på mig nu då. Det är ju den här t-shirten som jag designade för ett tag sedan. Och det är ju, jag gillar ju metal, och det är många andra hembryggare som gör det också. Så tänkte jag, då ska vi skapa en t-shirt med hembryggning och lite metal-inriktning då, som det verkar som om att många hembryggare gillar. Så att då designade jag den här t-shirten då. Och jag tänkte också så här, för att detta var ju också ett test, för att jag aldrig beställt någon t-shirt online förut. Så jag tänkte så här, okej, jag gör min design. Jag slänger på lite reklam på baksidan. Det är inte billigt att trycka t-shirtar i en upplaga på 5 liksom. Så att det finns 5 exemplar av den här t-shirten i världen. Och jag tänkte att det blir ju en liten kul giveaway då, tänker jag, till kanalen. Så vi kör en utlottning av den här t-shirten då. Och jag var nere, det har ju varit såna sjukt fina, alltså när vi var nere i Tyskland och campade då, kan man säga.
så var det ju 28 grader typ konstant. Inte konstant, men på dagarna. Och det var strålande sol. Och när man kampar så är det ju tufft. Och sova i tält på nätterna för att det är ganska kallt. Men så fort solen går upp på morgonen så blir det jävligt varmt. Så att man har ju varit ute nu från klockan 7:30 på morgonen till 22:30 på kvällen. Så om ni tycker att jag ser lite röd ut så har ni förklaringen till det. Men när vi kom hem då så kom ju också det vädret som vi hade i Tyskland kom ju även till Sverige. Så att nu har vi ju då haft två sköna dagar här hemma. Och vi var nere på stranden igår, jag och min fru. Och då råkade jag ha på mig den här t-shirten då. Så tänkte jag att för att vi kom hem igår, eller i förrgår, och jag hämtade ut t-shirtarna igår. Så jag tänkte att då får vi göra en fotoshoot på stranden. Så att här ser ni då ungefär, eller ser ni exakt hur t-shirtarna ser ut. Och jag tycker jag är ganska nöjd faktiskt med loggan. Det som jag tycker att det är ju inte riktigt samma vinkling och perspektiv som det är på den riktiga Metallica-loggan. Men det kommer jag fixa till i nästa version. Och som ni ser på ryggen då också så har vi ju lite reklam för själva kanalen också. Och jag har en QR-kod som folk kan scanna när ni bär den här t-shirten då på diverse ställen. Så att det är lite kul ändå tycker jag. Och liksom, ska ni få en t-shirt utlottad till er som kostar typ 250 spänn. Så får ni fan med tåla lite reklam på ryggen också tycker jag. Så att bär det med stolthet. Det finns 5 exemplar i världen. Och när ni då deltar i den här tävlingen då. Så måste det ju såklart vara så att ni subscribar på YouTube-kanalen. Och dessutom så måste ni kommentera i kommentarsfältet här under. Och säga vilken storlek ni har. Och detta är en XL-storlek. Jag är en ganska stor pojk, kan man tycka ibland. I alla fall runt magen. Men det är väl den här som har byggt den här kroppen då, får vi säga. Men jag har en XL på mig nu. Jag har en 2XL, alltså en dubbel XL. Jag har, tror jag, 2 andra XL. Och så har jag en large. Så att ni får skriva i kommentarerna nedan, här under då, vilken storlek ni vill ha för att delta i utlottningen. Large, XL eller 2XL. Så har ni ju då en chans att vinna den här t-shirten. Så ja. Nu blev det ju en jävligt lång video idag tycker jag. Det var mycket, mycket svammel eller så. Ja, vi har haft familjen här hemma. Vi har druckit lite cider. Den sidan som jag inte tog med i kanalen. Men samma som fläderchampanjen. Som om ni har sett den videon. Så har vi nu kolsyrat den och sötat den. Så att den blir sjukt god. Så att vi har druckit några sådana flaskor. Och sådär. Så att det är lite inte helt jo, det är helt oplanerat den här videon. Precis som vanligt. Så att ja. Jag vill bara återigen säga det att det är jävligt kul att ni tittar på kanalen. Kul att det har blivit så stort som det har blivit. Kul att man blir igenkänd även om det bara är i bryggbutiken i Göteborg. Så är det jävligt kul att det är folk som har börjat brygga på grund av den här YouTube-kanalen. Och det var ju det som var tanken från början faktiskt. Att ge information om hur man enklast möjligt brygger sina egna saker hemma. Så ja, det är väl allt jag har att säga idag egentligen. Det blir inte så mycket mer. Vi skulle kanske skulle lottat ut en flaska också, men nu skedde det ett missöde igår faktiskt här. När vi kom hem från Tyskland, jag gjorde ju en väldigt god som jag har gjort förut. Jag gjorde andra uppsättningen av min Poppels IPA, Session IPA-klon. Som är fantastiskt god. Och när vi kom hem från Tyskland igår så hade jag haft min flädersida på kolsyretuben. Så bytte jag över. Då hade ju kolsyretuben gått ut. Alltså den var tom.
Så att kopplade på en ny kolsyretub, kopplade in min nya kolsyretub på IPA-fatet, alltså ett 19 liters Cornelius-fat. Och blev ju, ja, kopplade på det och lämnade hela boxen i ladan. Sen så skulle ju min dotter ha födelsedagsfest i ladan igår. Och så kom hennes kompis och skulle lämna lite cider och sånt. Så gick ner i kylboxen, satte ner i kylboxen och tänkte, vad fan vad blött det var på golvet. För att jag hade städat kylen innan också. Med lite gäss och vatten och sådär. Så jag tänkte, fan, spillde jag så mycket på golvet? Ja, det måste jag ha gjort, tänkte jag. Och tänkte inte mer på det. Sen när vi hade varit och badat och fotat de bilderna som vi såg förut på den här t-shirten. Så skulle jag komma hem, ta en IPA i lugn och ro, sätta mig på altanen. Och då var ju hela fatet tomt. Och jag såg att tappkranen på sytrådsslangen hade lossnat. Så den hade stuckit iväg då. Antagligen för att jag hade haft högt tryck på från kolsyretuben. Så att jag hade ju tappat ut typ 10 liter IPA på cementgolvet i ladan. Vilket var jävligt tråkigt. Så ja, du får väl köpa en slangklämma eller någonting sånt smart och sätta på där så att det inte händer igen. För att ja, jag hade ju brukt den här IPA:n för att ha på semestern och nu har jag typ 2 veckor kvar på semestern. Så det är ju jävligt olyckligt att den rann ut igår. Så att man ska åka in till bryggbutiken och köpa nya ingredienser till den här IPA då. Så man tänkte att det kanske brygger i kanalen faktiskt. Det har jag ju sagt innan så att det är väl dags nu för den då. Det är ju tredje gången vi brygger den IPA då i så fall. Och då blir det ju en... då känner jag mig ganska säker. Jag har bryggt lite vid sidan av kanalen för att känna mig mer säker på själva ölbryggningen. IPA och den English Pale Ale'en som jag har liksom inte perfektionerat. Men jag känner att jag är jävligt nöjd med resultatet och det blir konstant också varje gång man har bryggt dem. Så då känner jag att då är det väl okej att brygga dem här i kanalen, tänker jag. Så att ja, det kommer väl också efter någon video framöver här då, tänker jag. Så ja, mycket snack idag. Men det är ju en bryggares vardagsbekymmer kan vi väl tycka. Ja, vi får väl tacka för idag då och så ska jag redigera. Nu har det varit så jävla fint väder så jag har inte orkat redigera några videos. Jag tänker att jag redigerar videosarna nu när det blir dåligt väder. Imorgon ska det vara gott, skönt väder fast det ska åska på eftermiddagen. Så att jag tänker mig, dagarna framöver ska vi redigera lite videos, få ut dem, brygga lite nya grejer. Ska jag göra färdigt våran klarbärs och svarta vinbärssidor. Vi ska titta på hur fläderchampanjen går och så vidare. Så ja, det kommer väl lite nya grejer framöver. Och så ska vi såklart också komma igång med livesändningarna nu. När GoPro har släppt en ny uppdatering utav deras drivrutiner till Windows 11. Så att ja, vi kör väl på egentligen i samma stuk som vi har gjort före vi fick 1000 subscribers och även nu efteråt. Så att... jag tror det kommer bli ett ganska bra, kul år framöver. Jag tror att det kommer bli ganska mycket mer öl faktiskt i kanalen än vad det har varit tidigare. Och jag vet att många utav er som tittar gillar ju själva ölbryggningen också. Eventuellt så kommer det bli ett väldigt kul projekt. Som man ska iväg nu på i veckan och titta på och filma uppåt Trollhättan någonstans inåt landet. Som jag tror att det kan bli jävligt kul. Och ni som gillar att experimentera, ni kommer ju gilla dem. Den ölbryggningen, tänker jag. Så att, ja. Det börjar klottna komma här så att vi får väl hoppa inåt i huset. Och så ses vi i nästa avsnitt utav Hembryggning för alla. Och glöm inte att kommentera under vilken storlek ni vill ha. Large, XL eller 2XL. Jag tänker mig att... de flesta som brygger hemma är nog ganska stora växter så att det blir inga small eller extra small. Så
Så att sköt om er nu och så ses vi i nästa avsnitt. Ha det gott. Hej hej.